God morgon allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Äntligen är vi ute på fiske igen. Det var en vecka sedan jag fiskade och det är alldeles för lång tid. Jag brukar ju kunna klämma in någon eftermiddag ibland, men det har jag inte gjort den här veckan. Så det är riktigt skönt att vara ute. Och dagen till ära har jag en följare med mig. Han heter Joel. Tjena Joel. Riktigt trevligt. Du har åkt ganska långt för att komma hit. Det är väldigt trevligt tycker jag. Fan, du bor i Skåne. Ja. Hässleholm. Så fin besök, långväga besök. Riktigt trevligt tycker jag. Och vi ska ut och fiska abborre. Och förutsättningarna är... Det ska vara väldigt blåsigt idag, annars är det ganska bra förutsättningar. Det ska bli väldigt fint väder, men blåsigt. Och blåsigt gillar jag. Eftersom den senaste tiden när jag fiskat så har det varit ganska vindstilla. Och det har varit... Jag har ju varit relativt bra fiske, men inte så bra som man kan, som man vill i alla fall, eller hur man ska säga. Joel, hur ser ditt fiske ut vanligtvis? Ja, jag kör ju, jag sa det till Micke innan att jag inte fiskat så mycket i Klaratensjö till exempel. Det är väldigt mycket kaffesjöar som vi kallar det hemma, svarta mörka sjöar. Men annars så är det väldigt, abborre är en favorit, absolut. Gösfiske och mycket i Öresund faktiskt också. Det ligger ju rätt så nära hemma. Ja, det är väl det. Grymt. Och jag måste ju fråga vad du har för PB på abborre. 1004. 1004? Grymt. Och anledningen till att jag frågar är ju för att, att den enda anledningen är att jag tycker det vore jäkligt roligt om vi kunde slå det. Så det är kul att veta innan och det vore kul. Vi har stor chans idag. Vi får se hur det här artar sig nu, de första... Vad är klockan? Hon är 4:10. Vi kör i alla fall 6 timmar här, troligtvis. Så får vi utvärdera sen, så kanske vi byter sjö till och med. Men ja, vi får se helt enkelt. Nu sitter vi och pratar om fisketid, så vi sticker ut i vår första spot. Så kör vi och drar lite, vi drar lite PB till Joel, eller vad jag får säga. Men Joel ska dra sitt egna PB. Så, sist kvar, så kör vi. Ha det gott, hej. Så då mina vänner. Mitt i blåsten. Jag kanske inte ska prata så högt, för det är folk som tältar här. Mitt i blåsten står jag. Jag kommer börja med jerk. Och köra en provoke. Med sån här fjäll. Joel, du börjar nedda eller? Jag kör faktiskt en Diva Baitjunkie på vanlig jiggskall. Ja, okej. En liten kedjig, så det är ju perfekt att vi kör lite olika och ser vi om något kanske funkar bättre än det andra. Första kastet. Står på drygt 6 meter nu. Och ja, kanske ska in ännu grundare om en stund, vi får se. Ja, det kan nog vara 5-6 meter kanske. Det är inte djupare än så tror jag. Ja, där satt han. Lite. Oh, jävlar. Nej, han satte sig runt i varstången. Så. En trevlig start. Men större måste de ju bli. Jag tror inte. Jag ser ingen fisk nu på lodon. De stod ju rätt ut, så blir det typ 8-9 meter. Där stod de lite på, ett gäng på botten i alla fall. Åh, där satt han igen! Oj! Kul! Jerken har inte levererat hittills i år, men nu... Jag tror en Lucky Craft.
Ghost Wakasagi. Mycket populära i USA. Ser lite ut som Shadow Rap. Här är det ju lite strömt. Så det strömmar ju bortåt där. Därför är det nog ganska kallt. Vi ska testa ett annat ställe sen om det inte blir superbra här. Har du fisk? Ja. Ja, där är du. Första. Första Dalslandsborren. Byter igen då. Sakura Cajun Chatterbait. Kör vi ett chatterbait med en drunk bait som trailer. Ja, det är egentligen nätskan han gör. När han på golvbiken seglar. Ja, nej. Efter de ja. Ja, de är tror han är billigast i hela Sverige på nätskallen. Ja, ja. Ja. Oh, kolla där. Såg du till höger? Ja. Vilken jävla virve, det måste vara gädda. Får vi snart veta. Han hugger strax. Ja, jag är gädda i närheten, då plockar jag dem. Brukar vara så. Ja, där satt han. En liten. Om den knappt böjer det här spöet, då är en liten kanske. Yep. På cutworm. Han ser bättre ut. Detta är rätt svamp. Ja, vad gött ändå. Vad trevligt. På TRD. Jajamän, Junbag. Ja, snyggt. Grymt. Oj. Men... Nej. Nej, verkligen inte. Nu står vi lite... Nu står vi på en grynna. Ni har sett mig fiska här förut. Står på en grynna. Så har vi lite vass. Vi har stort, stort djup ut till vänster här. Och ja, inte riktigt på hugget idag verkar det som, inte än i alla fall. Eller så är det vi som inte är på hugget. Ja, oh, där satt han. Oh. Lite bättre, kanske. Ja, kan vara. Nej, det är det inte. Men en borre. Han har inte... Är han också felkrokad? Va? Ja. Han gills inte då.
Nu har vi bytt ställe för det var så där bra fiske där borta. Och nu har vi alltså, vi står på 9 meter drygt. Det blir lite grundare rakt mot vassen här framme. Eller en lite grundare rakt i båtens riktning om man säger. Vi har en risvase till höger här. Och bakom oss så blir det sakta djupare. Så man kan kasta, det blir djupare än dit också. Så man kan kasta åt alla håll, för det är djupare inte jättefort liksom. Du kör ned? Ja. Där har han. Ändå. Fisk första kastet. Oj, oj, oj. Men in i givar armen igen. Jag bara såg på linan och bara pick. Såg. Oj, vad tjock han var. Kolla. Jäklar. Såg han på livescope och bara slängde ut. Jag trodde jag kastade fel, men... Eller kastade lite skevt, men... Han högg i droppet. Det är lite grundare här. Vi står på 5 meter nu. Det är helt gäng där nere. Ja, de står. Nu attackerar de allihopa. Ja, det gick asfort. När du landade, de bara... Den är bättre än mig. Asså? Ingen jätteliten i alla fall. Oj. En där är fin. Jag gör så här. Ja, han är helt okej. Okay. Helt okej, okay. Han är jättefin. Måste vara närmare 40 i alla fall. Ja, det var det. Ja, jag tror den är närmare. Ja, nu står vi på troligtvis det sista stället innan vi kommer byta sjö. För det har... Vi har inte fiskat bra, Joel. Nej, det kan man inte säga. Nej, det har varit sjukt trögt. Det är mycket, mycket trögare än vad jag trodde här. Man brukar ändå kunna ha rätt bra mängdfiske och så. Men idag vill de inte. Så vi ska byta sjö förmodligen till en liten skogssjö. Jävlar! Oh, det här måste vara en borre. Den här är bra. Den här är riktigt bra. Nej, kolla. Ja, det var en gädda. Jäklar vad ätran var. Bara brrrr. Ja. Vänta, ska jag se. Nej, jag tar den. Jag gör så här. Ja, på tålen pikes. Här kommer han. Ah, jag trodde det var en stor borre. Jäklar vad ätran var. Det är inte första gången jag har fel. Jag kan säga. Som luktar jätte hela dagen också. Ja, hugget var roligt i alla fall. För vi står ju, nu står 6 meter bakom oss. Så är det ju grunt. Eller det är den gryna på 2 meter. Sen går det ner till nästan 10 meter här. Sen blir det jättegrunt igen. Så det är som en djuphåla liksom. Ja, där satt han. Ja, det här är en borre. Det här måste vara en borre. En liten. Halleluja. Nej, oj. Sorry. Här har vi en. Ja, men det var ju roligt. Kunde hitta lite fisk i alla fall. Nu hade jag ett hugg precis. Eller jag hade fisk på länge. Men jag höll på... Nu igen! Det står där borta. Kasta åt vänster. Du... Ja, kameran håller på och strular. Asså! Det är ett stim som jagar min gick. Titta, ser du. Men vad i... Jäklar vad coolt. Står väldigt grunt nu, eller vi står på 4 meter, men är väldigt grunt runt omkring här. Ännu grundare.
Och det är ju uppenbart, det är ju, de är ju grunt alltså. Ja hörni, god vänner, vi är inte bra på att fiska idag. Nej, vi tror, det är extremt trögt. Vi kommer byta sjö nu i alla fall. Och då, vi kommer ta en liten skogssjö som, ja, en liten skogssjö karaktäristisk för Dalsland skulle jag säga. Mycket små jädror som brukar vara där, men det går även riktigt stora abborre där. Så, ja, klockan är 8:30 nu, så vi har lagt en del tid där. Vi hittar inga stora exemplar i alla fall, och det hugger ju inte frekvent heller. Eller vad säger du, Joel, om hittills om dagen? Nej, ja. Det går inte så bra. Det går inte så bra. Det är en korrekt bedömning, skulle jag säga. Så vi gör så, vi sticker, vi byter sjö. Så häng kvar. Ha förtröstan, eller hur säger man? Vi ska nog dra lite borre. Så sitt kvar. Det är gött för moralen att byta sjö efter så här, ja, trögt också. Så då, mitt herrskap och damskap. Jag har bytt sjö. En halvtimme senare står vi och drar första kastet i, ja, en annan sjö, en skogssjö nu. Och vi börjar på ett område ganska grunt, 2-3 meter, mycket gräs. Och ja, får prova oss fram lite grann. Har du? Gött. Jada. Är det? Och den är skitfin. Oj, oj, oj. Kom igen. Oj, vad fin. Där har vi. Snyggt. Ja, den var välkonditionerad alltså. Skoj. Där har du den. Snyggt. Vad tog han på? Stanley. Ja. Precis, jag kände att den fastnade i gräs. Den stod nog precis i gräs. Sen så när han släppte så. Ja. Är det här kilot eller? Den är ova hög. Ja, vad fin. Ska vi se om det blir Joels nya PB här då. Mm. Vad är detta nu? Har du våg med dig? Nej. Ja, det här funkar. Ja, det är dålig batteri. Mm. Vad skojar du? Funkar inte. Alltså, den blinkar för det är dålig batteri. Nej, men vänta, vad är det för batteri? Är det sånt jävla skitbatteri? Lägg han i hoven så länge. Nej, det är inte sanning i så fall. Men detta... Alltså, det är ju inte sant. Nej, jag är ledsen alltså. Vad i helvete, jag bytte batteri i vinklar. Man håller ju i nätet med våg. Åh. Grymt, Joel. Vi har sån jäkla otur så vågen. Det är slut på batteri i vågen. Det är ju inte sanning alltså. Åh. Ja. Det kan ha varit PV. Kan ha varit. Men sånt händer. Sånt händer. Batteriet i min våg har slut. Ja, så är det, men vi äntligen, det kanske börjar ljusna lite. Ja, skönt i alla fall. 42, riktigt hög och fint, så vi nötte på. Den tog grunt, tog i gräset va? Gräset på kanske 2-3 meter eller någonting, så det är det vi får sikta på idag. Så vi fortsätter. Det är en boll. Är han bra? Ja, den är ungefär. Är det en jädda? Alltså det är helt sjukt, för det skakade så, alltså den ruskade som en... Jajamän. Ja, det är... Man gör det, de jävlarna. Da. Ja. Så kul med gädda. Ja, den här sjön... Ja, den har ju levererat 42 för Joel i och för sig. Men annars är det simpel och sniper. Och
vi tänker så här nu. Vi kommer byta sjö en gång till. Det var inte alls planen, men vi, då, alltså de är inte på hugget idag. Det är ingen snack om den saken. Men jag tänker, i den tredje sjön, då är de på hugget. Nej, vi har inget att förlora i alla fall, så vi drar vidare till en sjö. Och det är en sjö som jag filmade där för några veckor sedan. När jag fick en satans massa gädda. Men så hittade jag borrarna i slutet, så den sjön är det. Så det drar vi och hoppas på lite bättre fisketur där. Det låter bra. Joel åt långt, så han vill ha stora abborrar nu. Så jag känner lite press nu. Nej, men vi drar dit så ses vi där. Tredje sjön, nu kör vi. Oj, spännande. Ja, okej. Så då, är vi på plats. Tredje sjön. Vi får se. Jag fick ju sjukt mycket gädda senast i den här sjön. Jag hoppas vi inte upprepar sig. Så vi står och kastar upp på en grynna nu. Vi står på 8 meter och grynnan är, eller grynnan, det är en å som går väldigt långt ut. Den går från änden av sjön, nästan till mitten av sjön. Och väldigt, väldigt kuperat. Olika djup. Nej, vi kom precis. Så, inte något än i alla fall. Brukar du fiska här? Nej, jag gjorde mycket färg. Okej. Vet du om det går stora abborre här i? Ja, det gör det. Det gör det? Ja, vad roligt. Oj! Ja. Okej, ja, där ser man. Vi är sportfiskare så vi släpper tillbaka allt, så det är lugnt. Leker ni med maten? Ja, precis. Ja, det är en borre tror jag. Ja, ja. Jo, jo. Den har man gjort för honom. Hejdå. Fisk. Oh, där satt han! Jag bara, är fisk rakt fram där? Jag tror fan ja, det är en borre. Ja. Nej. Åh, oh, kolla, andra borren är efter. Nej. Jo. Vad coolt. Jag kollar på livescope och jag bara, fan, det är två ja, men fisk på och så höga. Precis. Kolla, de är långa. Långa och slanka. Och hej då. Där gick jag ju rätt. Jag tror fan det är borre. Ja. Men det var mest för jag såg två individer på där. Nej. Ja. All right. Åh, gud. Det är säkert en gädda nu, fast jag tror att den har båten. Det är klart det är en abborre. En bra i så fall, eller? Den går tungt som en gädda. Jag vet vad det är. Ser inte. Han gädda. Liten pike. Han gick av. Han gick av. Nej, tog igen. Han tog igen. Så det är massa pikes där borta. Thank you.
Jag drar ett tag. Oh, sitter han? Jädda. Eller? Håller sig nere så mycket. Ja, men det är klart det är en jädda. Tack ska du ha. Men vet du vad? Du är ful och äcklig så du kan dra. Ja, men lite spöböj, det är ju, det är alltid trevligt. Probably. Ja, han går ju upp i ytan så. Jätte. Länge sedan man såg.